tre salsammar. Om 1,5 år ska jag ta OS-medalj här i Sydney. God kväll. Ja, så där sa Therese Alshammar till Sporten för 1,5 år sedan. Idag infriade hon löftet. Therese Alshammar imponerade inte i semifinalen. Dessutom har hon besvärats av en förkylning de senaste dagarna. Men när starten gick för 100-metersfinalen i förmiddags hade Therese inga problem att hänga med i fältet första 50. Efter 75 gick amerikanskan Jenny Thompson på bana 5 starkt och Alshammar låg då 3 eller 4. Men på något sätt fick hon nya krafter till en finish i världsklass. Och De Bruyne var ingenting att göra. Hon var en halv sekund snabbare, men Therese Alshammar knep silvret på svenska rekordtiden 54:33. En snuvig men oerhört glad Therese Alshammar mötte upp efter dopingkontrollen. Jag är jätteglad. Hur glad då? Så glad som man kan vara en dag som denna. Nej, men jag är jätteglad idag. Var det vad du egentligen hade räknat med, eller hade du räknat med ännu ädlare valör? Svårt att säga. Alltså så här, kom in hit hade väl liksom, eller min målsättning var att ha en medalj med mig hem. Det är rätt så stort att ha från ett OS. Och de har jag letat upp till nu. Detta är den första individuella OS-medaljen på damsidan på 40 år. Jane Cederqvist var den förra. Det är rätt tufft. Ja, om man nu får säga att jag har en stor ära att få bryta en sån trend. Eller få göra slag i den saken. Redan imorgon förmiddag stundar paradgrenen 50 meter fritt och då finns det bara ett läge. Jag hoppas att hon vinner. Hon kläckte själv en kommentar här i simhallen. Det var någon journalist som sa att det här är ett historiskt ögonblick. Och tänkte kanske då på Jane Cederqvist, men så sa Therese, jag hade helt rätt, det sista gången som jag blev tvåa. Tidigt i morse fick Sverige ett nytt överraskande OS-guld i skytte. Igår var det en 34-årig dansbandsångerska. Idag en okänd smålänning. Efter Pia Hansens guld i trappskytte fortsätter de svenska skyttarna att överraska. Jonas Edman från Bankeryd vann tidigt i morse guldet i 50 meter gevär liggande. Det känns grymt bra. Förstår du? Ja, det går inte att beskriva. Jag har inte fattat det än. Det är helt omtumlande. I kvalet sköt Edman osannolika 59 stycken 10 poängare och i en sport där man räknar decimaler vann han 0,9 poäng före dansken Torben Grimmel. Jonas Edman, som inte ens var nominerad av SOK utan fick åka på ett så kallat wild card. Det är väl ett bevis för att uttagningssystemet som vi har i skyttet inte riktigt funkar som det ska då. Borde jag och Pia komma hit på wild card och ta guld då, det bevisar att det inte riktigt funkar. 0,9 säger de att du vann, och det sägs vara mycket skytte, är det? Ja, det är en rätt så betryggande marginal. Men det hade jag inte riktigt koll på när jag sköt. Jag visste inte när jag skjutit färdigt om jag hade vunnit eller inte då. Så när sista skottet gick så visste du inte riktigt hur det låg till, eller? Nej, jag hade inte koll på vad mina konkurrenter hade presterat. Så jag var tvungen att vända mig och kolla på min coach när han gav tecknet. Så då var det klart liksom. Yes.